All right, skepp och välkomna ska vara till en helt ny video med mig, Jonteboy. Idag så är det faktiskt en väldigt speciell video som vi spelade in för ett litet tag sedan efter vi hade varit på releasefest uppe i Stockholm på Samir och Victors releasefest. Så har ni missat den videon så titta in den på kanalen. Den finns, det bara klicka in på kanalen och titta in den så hittar ni den där. Men jag fick lite oväntat besök av mina kära vänner LBSB. Alltså titta in beskrivningen redan nu och följ dem överallt och lyssna på deras musik. De pangar ut musik så in i helvete. Och eftersom de är typ de första svenska artisterna som kommer hit in i min lägenhet så kände jag så här: jag ska fan bjuda på show. Vi måste visa lite stunts och givetvis så fick de feeling och ville också testa och göra ett stunt. Och det är för mig helt mindblowing. Alltså holy shit, det är big up, verkligen. Så den här videon är lite speciell men jag hoppas ni tycker om den ändå. Så glöm inte att tumma upp, prenumerera och klicka i ringklockan och lämna en kommentar. Så kör vi igång helt enkelt. Let's go! Woo! För helvete! Tjo! Hej! Vad fan vet jag, är de till här? Ja just det! Fan är där ja! Vart är Torken? Torken då, vart är han? Fan, här inne kanske. Jävlar! Jag visste att de var här! Kom in boys, kom in i vardagsrummet! Vi kör! Vad fan! Gå in då! En hel påse med roligheter. Ni får titta igenom det. Ni får göra vad ni vill. Plasttänk! Shit! One, okej. Det här är fibrer i alla fall. Men så bara välja vad ni tycker om. Alltså inte äta då. Men ja, det finns ju lite grejer. Alltså det här, vad är det här? Det är en hotbella. Jag vet vad det är, men det är så här, ska du använda det? Vill du det? Fuck det där, okej. Alltså, jag vill inte att du ska få så ont. Alltså allt gör ju ont, så det finns ingen bra plats. Det är ju för ont, vi är för snälla, vi tycker om dig för mycket. Fan, jag har kaktus i hela jävla käften. Jag fattar det, jag ligger taggad eller? Jag sätter listerin på det där så det är fucking klart. Ja, man måste skölja ner mig då. Hur smakar det här då? Alltså, smakar, vill du smaka? Svalde det här, eller? Jo, svalde det. Jag skulle inte göra det. Jag brukar inte säga så på män i regeln, kanske. Nej, fan. Vet du vad? Fuck den här. Med den, jag ska visa vad vi kan göra med den faktiskt. Vad hade du tänkt göra med den här? Ken, kom här. Vi ska visa. Alltså grejen är att egentligen det vi gör nu, det är faktiskt bara idioti. Alltså det är rent idiotiskt. Men typ på en livestream så körde vi en gång hur många slag jag kunde ta av den här. Jag säger inte emot det. Hur många blev det typ? Vet någon? 14. 14? Så vi toppar det då? Jag tycker fan det. Ska vi? Så vi toppar med 15? Om du toppar! Ja? Vad var det, 14? Ja. Du vet inte, ta den där och sabba den med min fucking rygg. Den där är, så jag får slå dig med den. Hur hårt han vill? 15 på Göteborg och en på DJ. Hur hårt han vill en gång? Okay. Om du klarar över 14. Fatta sönder den bara. Alltså, okay. Men det roliga är ju inte att själva slaget, det roliga är att se vad som händer, liksom hur processar det. Kör! Aha! Ja! Upp högre! Så jag kör! Ja, det är fina. 5, 6, 7, mindre! Hur det var? 12, 13, 14, 15! Får du överstöka? Okej, okej. Gör det bara. Är du säker? Gör det bara. Alltså är du säker? Du måste snabbare för jag kommer ångra mig. 1, 2, 3, kör. Okej. Får jag säga allt vad jag kan? Ska du ta sönder den? Höpp! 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 Åh nej! Nej. Förlåt! Det var underbart, jag fick så en endorfin spruta. Jag drar. Du sa det känns som att... Det är inte fake i alla fall kan jag säga. Det var inte fake. Jag flög delar av allt. Så klart att jag är ont som en vanlig människa. Men grejen är att jag märker att det är så... jag tycker det är spännande nu. Hur kommer det se ut imorgon? Ja. Vad kommer hända sen? Alltså så här, det är ju jävligt intressant. Det fattar man. Ja, det är huvudet. Jag kommer se fint. Nu så tycker jag faktiskt det är dags för en liten reklampaus. Jag måste vila, jag måste andas ner. Så vi drar vidare till reklamen. Okej, nu sitter DJ Bär här och återhämtar sig. Så jag vill bara slänga in ett kort meddelande. Vi har släppt en ny låt som heter I Love You. In och streamar nu. Link below. All right boys. Nu sitter va?
och bara relaxa. Ja. Jag är inte avslappnad nu alltså efter det här. Jag är skärrad. Du, va? Jag är skärrad. Är du skärrad så? Man kan inte käka kaktus och dricka ljus. Va? Jo men lite grann. Alltså det var tårt i halsen. Jag var tvungen att sänka ner liksom. Nej. Alltså det är liksom... Alltså det är chill. Alltså han sväljer varje gång. Det är det som stör mig. Okej. Det här kan misstolkas. Men, jag har sett mycket dumt skit hända specifikt i det här rummet i mina dagar. Och det är kul att vara här faktiskt. Mm. Nej men, alltså det är kul att ha ja. Och det är som är det, min är de första som kom in och då är jag sån här. Kommer in några som inte varit här innan. Man ska fan bjudas på show, man ska bli chockad. Och då är min fråga till er, vad känner ni? Alltså är ni chockade eller vad är känsla av? Jag är skärrad. Jag är scarred är for det, life. Är det på ett bra sätt eller negativt sätt? Positivt. Yes! Vad säger du? Ja, för fan. Det... Du är nöjd? Ja, ja. Du är speechless? Ja, ja. Finner inga år, verkligen. Nej, hakan slår i marken. Du är en karaktär som fyller en funktion som ingen annan vill fylla. Så ska du skriva det. Du är den enda som... Jag gör skitjobbet, okej? Okay? Alltså, det här är ju svenska Jack, ja, så är det bara. Mm. Ja, om det är någon som fucking är det i det här landet så är det Mr. Jönte, motherfucking Bond. Det ska det vara. Är någon av er som ska ha shot förresten? Ja, jag är förkyld, tack ändå. Alltså, mm. Kanske nästa gång. Jag kör. Jaha. Kan vi prata lite om näringsvärdet med stearin? Är det någon som vet hur många kalorier det är? Vad är det värsta du gjort en kväll med såna här stearinshots? Oj, hur många jag har tagit? Vad är rekordet på en kväll liksom? Nej men det är jävligt många. En gång så tog jag ju alltså över 20 stycken på 5 minuter. Typ. Och vadå, det bara går igenom kroppen? Nej, ja det gör det ju för det kommer ut sen. Men, jo, det blir... men hur blir det med halsen? Bränner du sönder halsen? Nej, bränns ibland. Alltså, så. Men det var varmt ännu så nu är det, nu. Det slinker ner. Det är typ en mardröm för mig sånt där, att få typ ett popcornskal in i tanden. Ja, precis! Får man ett popcornskal, ja. Så hela kvällen förstör. Hela kvällen förstör. Ja, han har en kaktus i käften. Det är länge sedan vi träffade dig. Det var man nästan... Vänta, kan vi inte prata om hur vi träffades första gången? Kom igen, kommer du ihåg? Är den jobbig? Den är jobbig. Den är... Fan, är den jobbig? Nej, den är inte jobbig. Fan, den var ju på rockbjärnan. Exakt. Första rockbjärnan. Alltså, ska vi se, hur minns vi det då? Fan, jag var inne på den här toaletten. Var det där jag träffade då? Ja. Och så, jag vet inte om jag nynnar på någon låt eller någonting, jag står där och pissar. Stod inte du där med Dolly Style? Eller träffade vi dig efter det? Nej, jag vet. Nej, men jag stod där. Hörs. Nej, men jag stod där i alla fall och pissade. Och jag vet inte vem av er som jag träffar. För jag hade aldrig sett det innan. Jag hade bara tittat, jag minns så väl, för jag hade suttit och tittat på det, typ så här, melankolimusik. Jag tittade på musikvideos, jag älskar dem, jag nattuglar liksom, alla dem. Jag bara diggade som fan. Och så står jag där och pissar på rockbjörnen och tänker på det, ganska full och så. Och sen bara vet jag inte om jag nynnar på något. Men då kommer någon av er fram och liksom, ah, Elvis, liksom så. Jag bara, ja visst. Alltså vet du såhär. Ja just det, masken, vi hade inte masken. Och så, men då visar ju de masken. Alltså ah, så. Okay. Jo! Och jag bara, absolut. Men det var typ så. Ah. Och sen blev det så väldigt kort, jag tänkte bara så här i mitt huvud. Sen bara blev det direkt, jag bara. Och då så tror jag vi skrev dagen efter, fan vad trevligt träffas liksom. Ah. För det var liksom gött häng, man bara. För vi sa ju, vi skulle hitta på något kul tillsammans. Men då du sa jag inte bara var så jävla full, jag träffade han lite. Ja, precis. Den jobbiga jävla. Nej, men jag visste inte vem du var då, svär eller. Alltså så. Nej, men precis. Men jag tror det bara blev så att vi... behöver hänga där. Jag tror vi tog några bärs. Du såg också en andra. Vi satt där. Det var två gånger jag sett där. Nej, men jag tror vi bara klickade direkt. Alltså det var inte så att det var så. Men jag vet att jag hade ju sett er innan. Jag bara, jävlar, ja men fan vad kul ändå liksom. Så att på den biten var det. Jag kommer ihåg att jag var lite miserabel den kvällen. Men så träffade jag dig. Så satt vi och tog en bärs, kommer jag ihåg. Och då... Det var lite bättre kan man säga. Nej men det är, träffa mig, hörde det allihopa där ute. Träffa mig, är ni miserabla, träffa mig så blir det bra. För att, då tänker man på mig, man bara, den jävlar, det kan inte bli värre än det där. Så att det är shit. Alltså jag har faktiskt, jag gillar inte att skada, alltså så här, nu när jag går på dig. Alltså jag kände direkt, jag bara, nej. Jag kanske... Du är den enda som har gjort det i alla fall. Ja. Du, det är något nytt, det är något nytt. Vänta, jag kanske satt en ribba nu för någonting. Så varje människa som kommer och kanske hit som är offentlig ska... Den här grejen ska ta sönder och spå dig. Alltså han är väldigt svår att matcha kan jag säga. Ja, du ska vara jävligt nöjd. Jag, alltså, riktigt, om jag hade varit i din sits, jag hade sagt hell fucking no, I'm out. Jag hade sagt, jag är inte med på det där. Ja. Men det alltså jag vill inte ens titta i, jag vill inte väga ut. Du är lite crazy men ändå litar på dig. Det känns bra. En pålitlig crazy, det ska man fan ha alltså. Är det fest eller vad som händer här? Ska vi köra nu eller?
Och holy moly, vilken spelning! Alltså de levererar alltid 110%, så att har ni chansen att se dem när de är ute och spelar. Alltså jag lovar, jag går dit. Ni lär inte bli besvikna. Men tack som fan för att ni tittar på den här videon. Glöm inte nu, tumma upp och lämna en kommentar. Prenumerera för nya stunts. Det kommer hela tiden på rullande band. Och det kommer bli sjukare, sjukare och sjukare och sjukare. Fattar ni? Det är helt sinnessjukt. Ha det bäst, så syns vi i nästa video. Woo!